Hej Linus! Hej, Välkommen till min kanal. hej. Tackar, tackar. Jag har ju tittat på dig ett bra tag och jag tycker du är superintressant. Jag tycker du är jätteduktig och du lyfter så otroligt viktiga ämnen. Och jag är ju jättenyfiken på vem du är och varför du gör det du gör. Vill du berätta? Ja, alltså. Tanken var väl kanske inte att jag skulle bli en offentlig person så egentligen, men så kom ju den här tvååriga förkylningen. Och allting var helt hysteriskt och jag tyckte att det var så ensidig information hela tiden. Så jag kände bara att vi måste sätta igång och ha diskussioner, vi som tänker lite annorlunda då, om de här grejerna och inte bara köper liksom mediabilden av det som händer i världen. Och på ett sätt har väl varit offentlig person när det handlar om, när det kommer till min musik och såna här grejer innan, men just de här bitarna var jag väldigt, ja, det fanns en sån här drivkraft och de första grejerna jag gjorde var väldigt rädd. Jag visste inte alls hur man hantera de här grejerna. Jag bara bjöd in folk och det roliga var att alla tackade ja. Oavsett vem jag frågade så tackade alla ja. Så att allting blev som ett självspelande piano och jag blev trygg i det. För då vet jag att då hänger inte allt på mig hela tiden. Då behöver inte jag känna att jag måste prestera hela tiden, utan jag vågar mer och mer lämna över då till dem runt om mig och i panelerna. Och det gick rätt fort att känna mig trygg i det. Och det blev intressanta diskussioner när det var flera stycken med, och många intressanta samtal också bara mellan mig och de jag samtalar med eller intervjuar eller så här. Men ja, jag kände att det behövdes. Det fanns ju några som stack ut hakan liksom och jag började fånga i de här och försökte bygga nätverk då med Uffe Beijerstrand och Øystein Rønne och Håkan Bergmark och Mikael Sassio, Hedda Henrik Wallin. Och det blev intressant också för alla har ju sina specialområden på något sätt av de här gubbarna, så att ja, det har bara rullat på. Och så har jag ju en förkärlek till alternativ medicin, för jag har ju alltid varit skeptisk emot liksom läkemedelsindustrin och de här grejerna. Så jag såg. Du har alltid varit skeptisk mot Ja, men jag är en uppväxt med en mamma som liksom, är vi sjuka har vi öroninflammation, in med vitlök i örat liksom. Vi har haft Bach-droppar och jag vet inte om du känner till det, homeopatisk blomsterkur liksom. Om man har ångest inför något prov i skolan så fick man Bach-droppar och det kändes bättre liksom. Vi har alltid använt homeopati till exempel. Så jag har haft med mig det väldigt tidigt. Och jag tror det bottnar lite i när min lillebror var liten. Så hade han fruktansvärda öronproblem. Och det kopplade mamma då till en sån här som han fick hos, ja, sån här barnmedicin då. Och han blev i stort sett döv och man kunde skrika liksom in i örat på honom. Och han svarade på något helt annat än man hade frågat. Så att det var riktigt illa. Och då vet jag att mamma gick ju med honom till läkarna och de sa att det finns bara en sak att göra, det är att operera in rör i öronen. Och morsan var ju helt förtvivlad. Men i och med att vi har släktingar då som är homeopater så sa han, nu ta det lugnt bara. Så, ge oss ett försök så kan vi försöka fixa det här. Och då fick han ju något som inom homeopatin kallas komplexmedel och det finns ju två olika förgreningar inom homeopatin. Det är ju komplex, de som använder komplexmedel och de som använder den klassiska homeopatin då.
Jag vet att det är väl inte alltid det funkar mellan de här två förgreningarna, men i alla fall. Jag tror det tog drygt någon månad så var ju hörseln tillbaka och sedan har han aldrig haft några problem. Och vi har ju spelat i band liksom hela min uppväxt. Han spelar bas, jag spelar gitarr och så har vi en brorsa till som spelar trummor. Och han har aldrig haft problem efter det här. Så att för mig, jag har aldrig behövt att tvivla på de här grejerna som många tvivlar på när det kommer till homeopati då. För att våra läkare här i Sverige, de är ju sådär att nej, men homeopati det är bara humbug, det funkar ju inte. Och då blir jag sån här, liksom, ja, vi har en halv miljard men användare över världen. Skulle alla då gå och använda någonting som inte fungerar? Det är alltså världens näst största läkekonst. Och då blir jag, nej, folk är inte så dumma. Och så när man ser det så tydligt, resultaten då. För att jag kan ju hålla med, jag fattar ju inte hur det fungerar. För det är på sån, jag vet inte ens om vi bär. Det behöver vi ju inte Nej, veta. nej. Det viktiga Det, ska och det är ju på sån funka. nivå så att vi kanske inte får en vetenskaplig förklaring förrän som 100 år, jag vet inte. Nej, och spela. Men Nej. nej, precis. Det hjälpte ju din bror där och det räcker ju. Ja. Och senare i livet så har jag fått hjälp och med andra problem som jag har haft med örter till exempel. Sånt som räknas som kroniska sjukdomar liksom, som bara har försvunnit. Och det blir så tydligt att våran läkekonst, de använder sig enbart av kemikalier. Och så tittar man då kanske Tyskland, Schweiz, Österrike och de här som använder sig av komplementär medicin. Där har de helt andra resultat. Därför är jag så fascinerad, oavsett vilken läkekonst den gäller, om det är akupunktur, akupressur, om det är zonterapi, om det är homeopati, om det är kinesisk traditionell medicin. Alltså, alla är vackra läkekonster på sitt sätt. Och man kan bota sjukdomar på olika sätt, med olika tekniker. För vi är rätt fascinerande hur vi människokroppen fungerar också. Exakt. Ja. Och det får Så vi inte att glömma, för den är ju väldigt intelligent och det pratar jag väldigt mycket om. Och det har inte jag förstått tidigare. Så att när den får Nej. rätt förutsättningar, då kan den läka. Jajamän. Ja. Och bara det här när man läser liksom att vi är så självläkande varelser. Oavsett om vi får en medicin eller inte, så är vi självläkande. Till en viss grad och beroende på hur allvarliga symptom man har. Men bara den tanken, det var han professor Goetze som sa det, för jag lyssnade mycket på hans, han är ju psykiatriker och professor i hur studier är uppbyggda, själva designen på hur studier är uppbyggda. Så jag köpte ju hans böcker och väldigt intressant tanke, för han pratar just om det här med resultat av antidepressiva till exempel. Om du ger en person som käkar antidepressivt ett medel då, ja, jag kommer inte ihåg vad alla heter, men ja, en antidepressiv, och så har du en kille som också är deprimerad, liksom, som inte gör någonting, så läker de här ungefär likadant, för att man har en självläkande kraft i systemet. Så att, vad gör det för skillnad om du plockar till någon en medicin eller inte? Det är ju det som är intressant egentligen. För vi blir ju programmerade att ja, har man ont någonstans och så här, då går man till doktorn och så får man ett piller liksom. Och då löser sig saker och ting. Eller inte. Ja, nej. Eller så hade det löst sig i alla fall, oavsett om vi får Ja. någonting. Min uppfattning är att går man till läkaren rent medicinska,
Då blir du hjälpt så är det på bekostnad av någonting annat. Då får du biverkningar eller så löser man själva orsaken till problemet utan man löser själva symptomen. Och det är jag inte intresserad av utan jag vill ju gå till botten och se, för allt uppstår ifrån en obalans. Så det är det här som är så nytänkande. Det som blir lite konstigt med vården idag, bara att om vi ser då akut och traumavården, om du är med i en bilolycka, då har vi ju världens bästa medicin när du kommer in akut. Samtidigt som att har du en sjukdom så har vi ju världens sämsta medicin, för det har ju bara blivit en marknad. Och du ska ju aldrig bli frisk, utan du ska lägga symptom på grejer så att du inte känner att du är sjuk. Så kan du gå och ta de här medicinerna livet ut sen. Och det har blivit business av allting. Så att man borde egentligen dela upp, liksom, tycker jag, akut och trauma, medicinen och det här botande skolmedicinen. Medicinska, Och, ja, för att nu lever vi ju på bekostnad av att vi har världens bästa akut och traumavård. Liksom, de kan ju lappa ihop i stort sett en kladdig hög, liksom, och vi kan fungera hyfsat i alla fall. Det är rätt otroligt att det är sådana kontraster också. Ja, det är märkligt, eller inte, utan du och jag, vi förstår ju varför det är så här. Och det är lite som allt det här att någonting måste ju vara bra. Allt kan inte vara dåligt. För då blir det så uppenbart. Och sen är det ju så att ett benbrott, ja, vi läker ett benbrott själv, men vi behöver få hjälp att få det på plats. Och där är de ju så bra på det. Sen är det ju kroppen som sköter resten. Och sen så missar de då kanske lite saker på vägen där. Som att det finns ju ligament som, och det fick jag lära mig nyligen då. Jag träffade en sjukgymnast då, att ofta så glömmer man bort mjukdelarna. Och det är därför folk får problem med frakturer efteråt. Utan man lappar på frakturen. Men sen så glömmer man då bort att ligamentet då har blivit dragit i och har blivit förkortat. Och det behöver få hjälp. Men det jobbar man inte med. Så att jag Och håller det är också en intressant grej med Goetze. med. Han har gjort en beräkning och säger att 2% av medicinen som används på rätt sätt. 98% är överanvändning. Och han har ju fått jättekritik av professorer och sånt. Men då kommer han alltid med en följdfråga. Ge mig en bättre siffra då. Och hur ni har räknat ut det. För han visar ju på sin uträkning. Och jag tror att vi ligger nog någonstans där, alltså 98% i överanvändning. Absolut. För det man behöver en medicin i akut fas. Jag håller med om det. Man kan inte gå liksom på antidepressivt i 10 år, för att till slut så lär du kroppen och man kanske stänger av sitt egna serotoninskapande liksom i huvudet, och så står du helt utan den dagen du verkligen vill sluta och känner att nu orkar jag inte mer. Så fattar inte kroppen det riktigt, att nej, nu ska vi sätta igång den här produktionen igen. För att du har hela tiden tillfört de här grejerna. Och det är det lite som händer, och det är han varnar för, att det är då man verkligen blir en fara för sig själv, liksom. Med självmord och grejer, liksom. Så Ja, det och jag kan ju se det från min sida då, den erfarenhet jag har, att det är ju många, jag kan säga, och det här är min åsikt och min uppfattning, att det finns så många som mår så dåligt, och det finns ingen terapeut, om vi pratar den här skolmedicinen, som kan hjälpa dem på riktigt. Utan de kan tjäna en tillfälle, men de kommer inte åt kärnan i problemet. Utan folk går ju år ut och år in och känner att de får hjälp. Men min erfarenhet genom min resa, det är ju att mycket från naturen då, som jag då pratar om i första och andra delen här på min kanal, som faktiskt kan hjälpa människor. Men det får man inte, för det är olagligt. Och varför jag... Nej, utan man tar de här snabba grejerna då, och det stör jag mig på. Ungar till exempel då, som de diagnostiserar med ADHD och alla möjliga bokstavskombinationer. De ska få amfetaminpreparat. Och om man ser det rent logiskt, finns det någon människa som har amfetaminbrist? Nej. Nej.
För mig blir det, alltså, kommer man till den slutsatsen att om en människa behöver amfetamin, då har den ju amfetaminbrist i första läget. Men amfetamin är ju inget som våra kropp behöver. Nej, och det Så är att intressant att du tar upp det där, för när jag tittar på det här med, för att jag håller med dig och jag pratar ju om det i mitt homeopatiavsnitt, där att jag anser att ADHD och de här, jag sticker ut hakan där, att det inte existerar och att det sätts i parti och minut. Utan det handlar om en obalans. Och tittar man då på ADHD och tittar på någon som då överäter socker till exempel, så är det precis samma symptom. Så att jag menar, och det är ju så att den som har ADHD, om det nu om man anser att det finns då, men nu är det vedertaget då, då knarkar ju de socker. Och ställer man om kosten, då blir de ju i balans. Nej. Ja. Och det börjar ju tidigt liksom att de här bolagen tävlar om vem som har sötast produkter redan i vällingåldern. Liksom. De tillsätter lite socker för att bebisarna ska tycka att just deras välling är den sötaste och godaste. Liksom. Så att det börjar så tidigt, hela den här bakom kulisserna kapplöpningen. Oh ja. Hur man drar till sig Och all sina kunder reklam. All liksom. reklam. Nu känns det som att alla ska dricka en mörkbrun dryck som börjar på C. Jag säger det, det tänker jag reklam för. Ja, och det känns som alla, och det är liksom, de tror att det är livets dryck. Så att det har blivit riktigt snedvridet. Jag menar, de gör ju aldrig reklam för, som jag tycker då, nyttiga saker. Utan det är socker, och jag anser då att gluten bland annat är någonting då som dessutom blir socker i kroppen. Och då blir man avstängd och får en massa beteenden som beror på obalans helt enkelt. Kroppen är inte gjord för det, och den får också en låggradig inflammation, och kontakten mellan hjärnan och tarmen och alla de här probiotika och allt det här, det fungerar inte. Så att det här, kosten, det är ju medicin. Men försök idag att få ett barn eller en ungdom att äta på ett sätt som gör att de är i balans. Det går ju inte med tanke på all reklam och det samhälle vi lever i och deras kompisar. Att man skulle behöva ta med dem till en öde ö i typ 3 till 6 månader och avgifta dem. Och så de här energidryckerna som är också. Alltså det säljer ju, ja, jag vet inte hur många miljoner liter de säljer på ett år. Men det såg jag ju när jag jobbade på skolan. Där förbjöd de ju energidryck. Och det har de nog gjort på de flesta skolor. Och de har ju satt en åldersgräns. Men jag såg alltid när jag tömde papperskorgen och sånt där. Längst under så låg det ju alltid tre, fyra stycken såna här energidrycker. Liksom. Så har de gått in och hävt i sig då på toaletten. De kanske har suttit uppe och spelat hela natten. Och så för att de ska palla skolan då, så häver de i sig en sån här då, och så går de in på lektion för att inte somna. Ja, nu kom du in på det här med skolan. Vi pratade ju lite om det tidigare. Och jag uppfattar som att du och jag delar ju åsikt om skolan. Jag kan ju förstå att de inte orkar med skolan. Jag hade inte heller Ja, gjort det. absolut. Och jag är vuxen. Jag hade inte orkat med det. Nej. Jag vet att jag gick någon så här kompletteringskurser på komvux för jättemånga år sedan. Och det var en sån trevlig upplevelse. Det var en helt annan sak än att gå i skolan. För det kändes som att de verkligen, och där var jag ju också mot det, jag gick ju där av en anledning, jag ville lära mig vissa saker. Men där fick jag ju verkligen stöd, och jag kände så här, wow, om det där hade varit en riktig skola. Och jag har tänkt mycket på det där, för att om vi skulle då vända på det. Jag satt och klurade en gång, så att jag skriver mycket. Så jag gjorde typ som ett manus. Så jag vände på det och placerade en vuxen person i barnets skola, i den miljön, sitta vid de här bänkarna, med det här larmet runt omkring, inte få gå och dricka och sitta still och så alla springer och hämtar sina saker och så ska man sitta där och prestera under, är det 40 minuter? Och toaletterna kanske inte fungerar, det är ingen som ser en, det är inte någon som hör en, man får inte hjälp. Och andra då, man säger då barn då, om man tänker att det är barn,
är taskiga på grund av att de själva inte mår bra och det är ingen som fångar upp det. En vuxen hade aldrig jobbat kvar på en sån arbetsplats. Sitta på en sån här hård stol och så många timmar och prestera med den maten och den miljön. Jag menar, det börjar ju ända från början, från att de går hemifrån och sen hela tiden. Och sen ska de då ha läxor och så ska de sitta och fortsätta med det här. Nej, men alltså, vi hade aldrig ställt upp på det. Vi hade aldrig gjort det. Och de förstår ju inte ens varför de ska göra det. För att jag kan känna så att de behöver läsa och räkna. Och resten, det styrs av deras intresse. Det löser sig. Och sen är det ju lite sådär, jag tänker att jag har massa historia och religion och sånt där. Ja, är det sant det de lär sig? Och det ska de sitta och plugga och få betyg på. Och det är då avhängt vilket program de kommer in på gymnasiet sen. Det är inte kul. Det är inte det. Jag förstår att de inte pallar. Sen så är inte lösningen att sitta och dricka energidryck. Utan precis som du säger, de går inte och lägger sig. Men det är då för att de har puttat i sig en massa socker och är inte i balans och kan inte sova och är rastlösa. Och så blir det bara moment 22. Det blir en ond cirkel. Och så är ju själva skolsystemet och sänker ju då kriterierna för att få så fler godkända då i statistiken. Så då sänker man kraven på ungarna hela tiden också för att fler ska kunna gå ut med betyg. Och det är också så här, ja, det är ju som att jobba baklänges ungefär. Men är inte det så också att det är väl lite, nu är inte jag säker, men är det inte så att deras skolpeng är styrd också av resultaten? För det kommer in en. Ja, och sedan vill de ju synas i PISA-undersökningarna, att de har liksom lyckats och att Sverige är ett sånt hejdundrans land. Men det är bara att jämföra, titta på Sverige då som ligger så långt ner och så tittar man på Finland. Det är en intressant jämförelse, för de har ju inte, vi har ju ett av de mest komplicerade när de gjorde om den läroplanen. Vi har ju ett av de mest komplicerade systemen. Behöver det vara så här komplicerat? Titta, Finland har inte ändrat sitt skolsystem på, vad är det, 50 år eller någonting. Och de har ju bäst resultat i världen. Det behöver inte vara krångligare. Man behöver inte krångla till allting. Nej, jag Så jag förstår. tror det blir svårare för läraren också. De har en jättetuff situation, verkligen. Och det är mycket dokumentation och sånt där och administrativt. Jag tänker så här att det är de en gång då man tänker de äldre lärarna en gång kände att de ville liksom brinna för att lära. De får ju syssla med helt andra saker då som dödar deras motivation och det är klart att det syns igenom och barnen känner av det. Att de tycker inte heller att det är kul, men vi behöver ju tjäna pengar. Och de har Och jag ju, vet inte. kärnan vill ju de lära ut, men de får inte göra det på det sättet. De är styrda som allt annat här. Så det här med agendorna. Jag vet inte, känner du till Selma Gammeldin som jobbade uppe i Järna? Hon vägrade säga hen Jag vet, och jag då får hon träffade henne sparken. på bok och mediemässan. Okej. Jag pratade med Okay. Jag tycker det är så sorgligt att man ska ge barnen dels griller i huvudet. Det ser vi ju nu när de här transorna läser böcker för barn på biblioteket jag där hörde det. om någon pojke som hade en snippa. Men Alltså, varför läser man det för barn? de hade väl lagt ut någonting märkligt på Instagram också, de här. De hade haft ett Instagram-konto som de hade promotat. Och där var det väl ännu märkligare, hörde jag. Det hade blivit riktigt galet. Det är inte konstigt att barn blir förvirrade idag. Nej, och sen hörde jag också då att om det bara är från Spanien eller om det är alla grönsaker och frukter som inte är ekologiska så finns det då reglerande medel. Plus Roundup och allt det här. Och jag kan ju se att det är många med idag som heter, jag tror att det är könsdysforbi, va? När de tvivlar på vilket kön de har. Det är ganska mycket sånt idag. Dysmorfi, ja, något sånt, ja. Någonting sånt. Ja. Och då blir man ju så här, jaha, är det därför?
som det är fler och fler som undrar vilket kön de är. Plus det här är då att man ska bli avkönad, man ska inte vara någon. Och vet du vem Mike Adams är? Nej. Det är en amerikansk, han har hållit på väldigt länge just med de här medicinska bitarna, och han hade ett laboratorium där han testade olika sådana gifter och sånt där de använder. Och han berättade att ett av de vanligaste då, pesticiderna som används, det heter atrazan. Och det gör att grodor blir tvåkönade. Och det är ungefär samma molekylära struktur som används vid kemisk kastrering. De här kemikalierna som används då. Så att, Men ja. var används de någonstans? Det används som pesticider på liksom åkrar och sånt där då. Och det är klart att en groda är ju en groda, en människa är en människa. Man tänker i tillräckligt hög mängd då, så blir vi också påverkade kanske och förvirrade. Och även om det kanske inte syns på våra genitalier, så att, händer det väl grejer upp i huvudet också. Jag kan se det. Det kan jag göra. Och Och det det är var jättehemskt. inget stort problem för 100 år sedan, de här grejerna. Nej. Och jag tänker så här, det behöver ju inte bara vara pesticider eller injektioner, någonting som gör folk förvirrade och annorlunda. Det räcker med att titta på nyheterna. Och säga att du är lite osäker och kanske söker dig till de här grupperna då där det finns den här typen av jargong. Att bara du kanske är född i fel kropp. Och så planterar du den tanken och så går du och tänker på den. Det är kanske är därför jag är liksom olycklig och inte är nöjd med mig själv, för att jag är född i fel kropp. Och så blir det en tanke som växer och det bygger bo in i huvudet. Och till slut så går du liksom till läkaren och säger att jag vill nog ändå ha de här hormonblocker, eller vad heter det, Om då får en massa. pubertetshämmarna och de här grejerna då, innan jag växt färdigt. Och jag såg den här Tranståget, som en dokumentär på SVT. Det heter väl, vad heter det? Nej, inte Uppdrag granskning. Eller heter det? Jo, det gör det nog. Den yngsta flickan som har opererat bort båda brösten på Karolinska institutet var 14 år. Nej. Och då ska man tänka på att när du är 14 då, du får inte röka, du får inte köpa cigaretter, du får inte dricka brännvin. Men du kan bestämma om de ska operera bort dina liksom organ. Men då Och tänker jag, det är lite. vad ligger vinsterna i det för dem, för vården eller vilka nu är? Vad ligger vinsten i? Jag förstår inte. Nej. Jag förstår ju att det finns en agenda bakom det. Är det för att vi inte ska vara någonting? Jag vet Ja, inte. man vill sudda ut könen, känns det som. Att vi Ja. ska vara, inte veta vilka vi är riktigt. Jag har faktiskt varit med på ett sånt där möte. Jag hade ett jobb tidigare där jag fick följa med en person som ville bli könsneutral. Jag visste innan det, alltså innan det här visste jag inte ens att det fanns. Jag fick lära mig massor. Så jag var med på det här läkarbesöket och den här personen då opererade just bort sina bröst och opererade bort livmoder, äggledare, äggstockar man är, alltihopa. Och sen fick de mediciner. Och jag kan säga att den här personen hade ju ett flertal andra diagnoser. Ändå gör man det här. Och jag funderar lite, du vet, om man skulle göra ett test och se hur långt man kan komma och säga att jag identifierar mig som en enben person, liksom, så att ni får ta bort ena benet på mig och se hur långt man kan komma. För jag ser inte att det är någon skillnad. Nej, men då tänker jag att då tappar ju de sitt intresse, för att då är du fortfarande en människa. Och du vet Ja. vem du är, men du har ben. Och då tänker jag så här, då kommer ju du säkert behöva hjälp med proteser som kostar massa pengar. Men det finns en dålig agenda som jag inte funderar, men det känns som att det är så märkligt det här.
Det är så konstigt. Och för att man kommit in och sagt det så tror jag att man hade spärrat in den på psyket. Men jag ser ingen skillnad att du som ett barn kommer in och definierar dig till ett annat kön än vad du har tillhörighet till. För mig blir det sjukt att operera bort vitala organ innan du är ens myndig till att kunna bestämma de här grejerna själv. Ja, och du kanske inte ens kan bestämma det när du är 18. För jag menar det, man mognar ju, vi är olika människor, vi mognar i olika takt. Ja. Och så att... Nej, men man har ju ändå satt gränsen där vid 18. Så Ja. att, okej, fine då, 18, om du vill Då får greja, man ju bestämma, man får du får börja. bestämma. Ja. Jag skulle vilja höra motiveringen till den där operationen på 14-åringen. Hur man tänkte, det är jätteintressant. För många gånger hör jag ju läkarna, de säger att ja, de här är oftast väldigt destruktiva med självskadebeteenden och sånt där. Och då sätter de det i relation till hur stor chans är det att de här kanske tar livet av sig. Men om man tittar statistiken av de som ångrar sig sen. Just det. Man tar inte hänsyn till att de kanske ångrar sig en dag om 10 år, så ångrar de sig och då har man ju förstört de här. Det går ju aldrig att ta tillbaka. Det är ju som de här grejerna de puttar i folk nu. Alltså, du kan ju inte ta tillbaka det. Nej. Du kan säkert jobba med din hälsa och göra det bästa du kan av situationen, men det går inte att ta tillbaka. Nej, det är många som jobbar på det här att hjälpa och det är många som frågar mig också. Vet du hur jag ska göra? För att jag har förstått att det är massor som inte stämmer, typ allt. Och hur gör jag? Och det finns ju flera metoder, men ingen vet ju. Hur mäter vi att det har fungerat? Det vet jag inte. Det fanns ju någon som kunde mäta det på någon energinivå, tror jag. Jag kommer inte ihåg. Och jag tycker så vansinnigt synd om dem. Och jag tänker så här, det är också så intressant för att du förstod ju redan från början, vad jag förstår av det du berättar, precis som jag, att det här stämmer inte. Och jag undrar vad skillnaden på dig och mig är och de som inte förstod. Den är jätteintressant. För mig var det ju glasklart. Alltså det är ju som ett stort skådespel alltihopa, ett väldigt tragiskt skådespel. Och jag känner ju att jag kommer hjälpa alla som jag kan. Även fast de har varit jättearga och sagt jättedumma saker till mig, avslutat vänskap och allt det här, så är det så att kommer de till mig vilja hjälp, jag kommer 100% hjälpa dem. Men jag vet ju inte 100% heller exakt vad som hjälper. Och där behöver ju vi hjälpas åt, allihopa som gör det här. Att hitta någonting och stötta de här personerna. För att jag kan inte ens föreställa mig den ångesten om man förstår när man har tagit de här sprutorna. Om man ångrar sig, hur känns det? Jag kan inte ens, tar de ens in allt det som jag förstår att både du och jag vet? Det vill man ju inte ens berätta. Utan Men jag jag vill tror hjälpa dem. vi är väldigt intuitiva. Alltså vi låter vår intuition bestämma vad som är rätt och fel. Vi lyssnar inte på myndigheter och jag tror det är viktigt att människor tar tillbaka den här självbestämmande rätten. Vad är rätt och fel? För om man tittar då, det är omöjligt att ha de här diskussionerna med lärare i lärarrummen och i matrummet. Liksom. Lärarna blir bara arga. För det ska vara så PK och det här är styrt uppifrån. Om vi tar de här grejerna då som genusvetenskap, det ingår ju i utbildningen och det är bara, man ska bara följa det slaviskt. Man ska inte ifrågasätta någonting. Istället för att känna, vad tycker jag, hur skulle jag bemöta en person med de här svårigheterna liksom? Och hur skulle jag kunna stärka deras självförtroende? Utan nej, vi ska bara acceptera, ja, nej, men du tycker att du är någonstans mitt emellan kille och tjej liksom. Istället för att jobba med personer, då ska man bara acceptera det och så befinner de sig i det här gränslandet hela tiden sen. Ja, och det är ju Och... precis som du säger, jag menar, och det jag pratade om förut också, att det finns en orsak varför de mår på det här sättet. Och det är ju en klassiker, att inom skolmedicinen så vill man ju inte, eller kan inte, utgå ifrån. Jag vill inte utgå från att man inte vill, man kan inte av någon anledning gå till kärnan, varför känner den här personen så här, och lösa det.
Ja. Det är det allra bästa. Men det gör man inte på något sätt någonstans. Nej, och det är samma om du tittar då på cancervården. Ja. Så vad får de här stackarna för kostråd? Och så frågar de sin läkare, är det okej om jag tar en bulle? Så här, ja, du ska leva på precis som vanligt, för du får ju dina mediciner nu, så du behöver aldrig göra någon förändring. Det bygger ju på att man aldrig ska behöva förändra någonting själv. Och jag har Nej. ju ett skräckexempel när det gäller sådana här gastric bypass. Som drack Coca-Cola liksom. Jag vet inte hur många sådana här om dagen hon sög i sig. Och sedan fick hon ju den här operationen då. Och hon fortsätter på samma sätt. Och då kan ju inte, då är det ju ännu värre med de här grejerna. För då har du ju tagit bort delar av liksom magsystemet, och du får svårare med vissa mineraler och vitaminer att bryta ner och tillgodose dig. Så det slutade katastrof med missbruk, och till slut så dog hon. För hon mådde så pass dåligt liksom. Ja, och själva orsaken till att, för jag misstänker, när man vill göra en gastric bypass, då är man överviktig och vill då gå ner i vikt. Men det finns ju en anledning varför man äter för mycket. Och då är det det som är orsaken, och då är det den man behöver titta på. Du löser inte, så det du berättar, det är ju otroligt vanligt. För då tar man bort den här möjligheten att fylla hålen med mat. Då blir det någonting annat du ersätter, för du har ju fortfarande hålen kvar. Och de jobbar ju då med sina terapeuter där, men som jag sa tidigare där så, min förståelse det är ju att de kan inte komma åt de där sakerna, de kan inte det. Utan det Nej. krävs helt andra metoder, och då är vi tillbaka på det naturliga, det naturen erbjuder, som vi inte får reda på och som istället får höra att det är farligt. Och där kan vi ju då vända på allting, det som de säger är farligt. Det är bra. Och det som är bra, det är dåligt. Väldigt enkelt. Jag kan inte komma på något undantag från den regeln riktigt. Så det Nej, är och jag ser jättetragiskt. grundproblemet är mycket det här med att läkarna kan ingenting eller får inte lära sig någonting om kost idag i sin Nej, de utbildning. läser väl, är det 40 minuter eller 2 timmar kostlära tror jag. Ja, de gjorde ju en sån undersökning. De skickade in från alla europeiska läkarutbildningar då, som ville vara med i den här undersökningen. Och där hamnar ju ett snitt hos svensk grundutbildning och läkarprogrammet 12,5 timme nutrition eller kostlära då. Ja, så. Och jag menar, det är ju ingenting om du är intresserad av de här grejerna. Nej. Så att hur ska de kunna rätta till alltså obalanser i kroppen med våra byggstenar? För det är ju mineraler och vitaminer och de här grejerna som är våra byggstenar. Hur ska man kunna rätta till obalanser när man inte ens använder sig av de här sakerna? Och vi såg ju vissa cancerpatienter, de fick vitt bröd och Jello. Socker, och socker blir ju det i slutändan i Ja, men kroppen. det är ju det cancer älskar. Det är ju det som gör, för cancer, så som jag ser det, är ju en svamp. Och svamp gör ju egen kombucha. Så där kan jag ju se logiken. Man puttar i svamp och det gör jag då att eller socker, och då gör att svampen växer. Och sen då blir det då mjölksyrebakterier och det här. Sen är det ju inget socker kvar. Och då tänker jag, sätter du socker i kroppen och du har den här svampen, då växer ju den. Och jag menar, då är det ju då gluten och socker framför allt. I min värld så är det jättefarligt. Och det är det som prånglas ut. Det är det vi ska äta. Och precis som du säger, man tittar på sjukhusmaten, den är förfärlig. Och man tänker så här, jag menar, vården överhuvudtaget är ju inte förebyggande. Och jag kom på ett exempel som jag pratade om tidigare på min kanal. Jag vart ju vegetarian, nu är det här med tiden då, men ja, är det 3,5 år eller sånt där. Sen vart jag vegan för 1,5 år sedan. Och alla pratar om att det är så lätt att få brister. Och då hade man någon sån här chattfunktion med vårdcentralen. Så att jag tänkte då att nej, men jag vill kolla upp så att jag har
rätt nivåer på allting så att jag gör rätt. Och chatta med dem och så sa jag det att, ja men kan jag få komma och ta lite blodprov? Ja men hur mår du annars då? Alltså jag har aldrig mått bättre i hela mitt liv. Nej men då kan vi inte hjälpa dig. Jag bara, va? Va? Nej men alltså, är det inte jättebra att jag inte blir sjuk? Att ni ser till att, ja men vad bra, du äter precis som du ska, då kommer du hålla dig frisk. Nej, jag måste bli sjuk. Då får jag komma dit. Ja, jag kan gå till Verblabban. Och det kostar typ 1500 Beer spänn. Labs. Ja, just det. Och ta då prov. Men så jag tänker, proaktiv vård, det finns inte. Det finns Nej. verkligen inte. Och då är vi ju Jag där skulle ju... på någonting. Jag försökte ju få tag i D-vitamintest. När jag började läsa in mig på D-vitamin så hade jag velat se status på mina barn. Bara för skojs skull. Och jag ringde runt i vårdcentraler och sjukhus och alla sa ju i stort sett samma sak. Ifall dina barn inte har några problem så kan vi inte hjälpa till för vi håller inte på med förebyggande hälsovård. Nej. Och då tänker jag så här, sjukvård, ja, och friskvård. Nej, det är klart att vi håller på med sjukvård. Vi vårdar sjuka. Och de Vi vårdar inte blir friska sjuka. människor. Nej. Och det här proaktiva, det är inte det att vi vill se till att du håller dig frisk, för det finns ju en agenda i, för när vi då får komma så tjänar de pengar på, för då skriver de ut medicin. Och sen om vi pratar D-vitamin, och det har jag ju pratat om massa på min kanal, att det är inte rätt nivåer som de rekommenderar. Nej. De kan Nej. absolut noll. Och istället så skrämmer de upp folk om att D-vitamin är farligt och du kan bli förgiftad och så här. Jag säger det, det är precis tvärt emot det de säger. Därför behöver vi utbilda oss själva. Och det är så viktigt att vi pratar om det här och att det här sprids. För det är ju grundstenen, en av grundstenen, men en stor grundsten till vårt immunförsvar. Och särskilt vi som bor i Norden som Där är har... vi tillbaka på intuitionen igen, tycker jag. Det är just det här att ta kommando, bli kapten över din egen hälsa. Sluta lyssna på liksom, rekommendationer från hälsomyndigheter som drivs av olika agendor och sitter i olika styrelser på olika bolag och grejer. Ja, sist så handlar det ju bara om pengar egentligen som styr. Alltså, Det handlar inte om att bara man du bryr sig vet vad som om. är bäst för dig själv. Nej, och du måste lära. Och hur får du tag på informationen? För att du och jag får ju inte prata om det här på vanlig media, mainstream media. Nej. Därför, vi får inte säga det här. Och Nej, det är livsfarligt med D-vitamin i vanlig... Det kan vara dödligt till och med. det kan vara dödligt, ja. Och jag tänker så Fast här, det finns väl inget bevisat dödsfall än. nej, och jag tänker, kan inte socker vara det då? Och jag tänker så här, man pratar ju om det här med dödlighet, man pratar ju inte hur många det är som dör av cigaretter eller metabol hälsa och, alltså ohälsa blir man. Ja. Att man inte äter bra mat helt enkelt, och övervikt och som du sa, psykisk ohälsa. Man pratar inte om hur många det är i relation till allt annat. Det lyfter man inte. Och det här gör ju det att det blir en skev bild på alltihop. Att man highlightar ju sånt där man har en agenda. För att, alltså som jag ser det, så vill de inte att vi ska vara friska. Eller så förstår de inte. Jag vet inte. Eller det är ju någon som förstår. De gör ju som de blir tillsagda. Det fattar jag med läkarna. De är ju bakbundna där. Det förstår jag. De får ju Och jag inte bjöd ju göra det. in Bertil Bosk som har fått stå och Jag försvara förstår. D-vitamin inför Livsmedelsverket. Då tänker man så här, Livsmedelsverket då ser som sin uppgift och minska doserna på vitaminer. Då tycker de att de har gjort ett bra jobb. Liksom. Om vi nu har ett livsmedelsverk, varför förbjuder de inte cigaretter och annan skit som är skadligt för oss? Varför ska de skära ner vitaminnivåerna? Och han kunde ju bevisa hur lätt som helst att det här är inte höga nivåer, utan solar du i en halvtimme så får du i dig mer än vad du får i dig om du käkar en sån här vitamintablett, om du solar under sommaren då.
Så att de kom ju ingenstans med det, men bara den här att de vill skära ner på våra byggstenar, det vi överlever av. Alltså. Är det inte uppenbart? Det är jätteuppenbart vad det handlar om. Och det är så intressant det du sa med solen. För jag var i Spanien för ett år sedan och då testade jag då, för då hade jag kanske ätit de här nivåerna, jag äter ungefär 9000 enheter om dagen, D-vitamin. Och då testade jag det att jag använde det som solskydd. Så att, och då kom vi till solskydd. För att vi tror då att solskydd ska vi använda för att vi inte ska få cancer. Men det är då bland annat bensin i solskydd. Och det är därför det ökar, för att vi använder solskydd. Så D-vitamin fungerar även som solskydd. Sen finns det då morotsolja, kokosolja och hallonfröolja som fungerar som skydd. Och sen är det ju tiden i solen tills huden har vant sig. Så att du kan inte ligga 4 timmar eller 8 timmar, eller vad folk gör, och pressa. Men de sätter på sig en massa solskydd. Så det är det här att någon som bara förstår att vänta nu, jag måste gå tillbaka till början. Hur många fel finns det på vägen här? För att vi får fortfarande massa, hudcancer ökar. Ändå så förespråkar man solskydd och alla använder det. Kan det då verkligen vara solen? Eller? Ja, Och om det man här är gräver ner det där kaninhålet riktigt djupt och tittar på forskningen som är gjord på solens skadlighet, så kan man se vilka är det som sponsrar de här studierna. Då är det sminkföretag som har gått in och betalt de här studierna för att de vill ha de här resultaten. Då undrar man, jaha, varför vill sminkföretagen sponsra solens skadlighet på huden? Och så får man lägga ihop 1 + 1 där och så får man ju Det är det jag komma menar. till sina egna slutsatser liksom. Ja, och framförallt förstår jag det. Jag menar, jag lär mig själv massa saker fortfarande. Jag känner att jag är ändå, om vi pratar om en resa då, att jag kan säga att jag vaknar väl helt och hållet, kan man säga. Alltså på riktigt ungefär för 3,5 år sedan. Det har ju gått väldigt fort för mig. Det är väldigt intensivt och det är så roligt. Och det är fortfarande jag får aha-upplevelser. Jag bara, aha. Det är ju en taktik, eller jag ska säga så här, hur ska jag förklara? Jag behöver verkligen lära mig hur jag ska tänka. Jag behöver precis som så här, bryta ner det och gå utanför boxen och ifrågasätta saker. Och det kan ju vara otroligt jobbigt, för då inser jag att det är allt. Jag måste ifrågasätta allt, samtidigt så otroligt spännande. För det är ju för min skull. Och då ser jag att allting rasar. Det finns ingenting av det som jag tidigare har trott på och tror på längre. Och du vet, pratar man om det, då tittar ju folk på en och tänker. Och jag vet att hade jag pratat med mig själv, eller med en person som jag är idag, för 4 år sedan, då hade jag ju tyckt att jag var helt lost. Jag hade inte förstått det. Och då sitter jag här idag och jag förstår det. Och det är fortfarande saker som jag tänker, va? Men bara som att det landade häromdagen om 9-11. Nu vet jag inte om jag får säga det, men det kanske man får. 9-11-11. Vad säger ni, 11? 9-1-1. Ja, 9-11-11. Ja. Och du vet, det är en enorm tankeprocess. Att koppla det här med, vänta nu. Har jag blivit lurad och jag får inte ihop det. Samtidigt superintressant, för i och med att jag fattat det andra, då är det så lätt att applicera det på någonting annat. Men jag behöver också förstå varför. Och det kanske jag inte får reda på, men jag förstår att vi är extremt lättlurade. Och min uppfattning är att det man behöver börja med, det är att sluta titta på nyheter. För det slutade jag med för 4 år sedan ungefär, nästan 5 år sedan då. Och sedan kan man ha ett uppehåll och sedan så kan man använda nyheterna som en litet sånt där projekt att vad vill de tuta i oss för skit idag? Som jag brukar titta så här, Rapport tycker jag är lagom långt att härda ut, det är ungefär 5 minuter. Så kollar jag det på morgonkvisten där, så här, ja, vad ljuger de om nu? Vad är det de vill att vi ska fokusera så att vi inte ska titta åt något annat håll liksom?
Och det blir rätt intressant faktiskt när man tittar på det ifrån det perspektivet. Ja, Men annars så ingen TV, tack. nej, och ingen tidningar, alltså nyhetstidningar och sånt där. Jag känner att jag är klar med mig. Och säger, men du måste hänga med. Måste jag det? Måste jag hänga med? Vad är det jag ska hänga med på? Sitta och höra lögner och sånt som trycker till mig och talar om att jag är värdelös och att det finns inget hopp och allt är mörkt. För det finns ju ingenting bra. Nej, Nej. jag behöver inte det. Utan jag vet att det jag behöver ha reda på, det kommer till mig ändå. Men jag, helt ärligt, fixar inte att titta på nyheterna. För det känns som att jag blir programmerad. Det är precis en känsla av att jag stoppar i en kontakt i min kropp. Och sen så går det då, men alla de här som har sett de här nyheterna, ah, såg du det här har hänt? Och då säger jag bara, stopp! Du får inte prata nyheter med mig. Nu har ju folk det som är med mig, de bara, ja men jag vill bara, stopp säger jag. Jag vill inte veta. Jag är helt ointresserad. Jag mår jättebra utan det. Och de är så här, va? För vi har lärt oss och jag har ju varit där. Jag hade en morfar en gång i tiden som det var liksom heligt. Jag tror att det var något, var det någon halv fem? Ja, nu kommer jag, men det var några massa nyheter. Då skulle jag vara knäpptyst, för jag var mycket hos dem. Knäpptyst, jag fick inte röra mig. För nyheterna, det var den heliga stunden. Och det här har jag fått med mig, att de måste kolla där på nyheterna och sitta. Och även om du inte tror att du tar in det. För många säger att ja, men jag lyssnar inte och jag bryr mig inte. Jag är helt övertygad om att det går in i vårt system, för vi är energi. Och det här är ju så finurligt gjort. Jag vet, jag tror att det var på 70-talet, lite osäker där, så vet att då pratar man om på biografer, så klippte man in en bild på den här då berömda bruna drycken, kolsyrade drycken, och klippte in den en bild, en så pass snabb bild, så att ögat inte uppfattar det, men hjärnan. Och sen hade de ställt upp ställ med den här drycken utanför när man kollade på biografen. Och folk var ju så galna och bara, vad jag är törstig, jag vill dricka, köpa. Så vart det förbjudet. Eller? Eller? Det är lite intressant. Kan man jobba med sånt? För att det är ju så. Vi har ju ingen aning. Det finns ju massa tekniker att påverka oss. Så att där får man. Ja, och bara det där med marknadsföring är ju en hel vetenskap. Bara det, alltså, den första färgen som ögat uppfattar när vi öppnar ögat, det är röd. Och vilka produkter är röda? Du har ju den kolsyrade bruna där, du har ju de här grejerna som folk röker, som är en decimeter frisk luft. Just Så det, wow. de största företagen har ju tagit till sig de här grejerna för länge, länge sedan. Ja, det är klart. Ja, det är ju enkel psykologi. Och jag menar, de har ju läst på det här. Jag menar, de är ju inte dumma i huvudet om vi säger så. Eller? Nej. Ja, så att de kan ju det här. Men det gäller att vi ligger steget före. Och då är det så här, ja, att bli medveten om. Det är en första delen att bli medveten om det här. För då kan du se det. Istället för att du bara gör det. Och det är den här resan som blir intressant. För det är ju så att jag vet ju inte vad jag inte vet. Jag vet ju Nej. bara det jag inte har vetat. Och det är ju otroligt mycket som bara ramlar på mig nu. Just så här som 911 då. Att det var lite så här, va? Och så då blir det så här, så jag lyssnar på jättemycket program om det här. Och så finns det ju andra. Jag pratade med en person häromdagen som jag råkade bara på sådär. Och vi kom in på ett intressant samtal. Så finns det ingenting som du känner liksom är lite fishy med liksom i världen? Händelser eller något där som du känner att det här inte stämmer? Ja, men liksom, jag tänker det finns olika mord i världen och olika händelser med båtar och sådär. Ja. Hon tittar med. Nej. Jag bara okej. Okay. Ja, nej men då var det. Jag tänkte, fast, Ja. utan nej, allt verkar vara som det ska. Wow. Men det är det där, många ser det som att när vi lever ju i ett modernt samhälle, här finns ingen korruption. Korruptionen håller de ju på med liksom på andra sidan jordklotet. I u-länder och sådana här diktaturer, och där kan de hålla på med korruption, men i vårat land, nej, nej, nej. Kanske till och med värst i det här landet. Precis. Vågar man säga det? Ja. Nej, det är ju en jättehäftig resa. Och jag känner ju så här att
fattar ju att du och jag som ljusa personer med den här ljusa kraften och energin, vi förstår ju att allting kommer att bli bra. Och jag då som i grunden, nu är jag ju inte det längre, men jag ändå vill tänka, men man har så automatiskt tänkt att jag är en otålig person, men det är jag ju inte längre. Men jag ändå känner jag så här, jag vill ju naturligtvis att det ska gå så fort som möjligt. Samtidigt förstår jag att det finns en funktion att de här sakerna ska hända. Det är ju viktigt för processen. Så det är tiden det handlar om innan vi är där. Jag vet ju att det kommer gå jättebra. Jag vet det. Och bara att vi gör de här sakerna, att vi pratar om de här sakerna, gör ju jättestor skillnad. Och därför känner jag liksom att det är så viktigt, eftersom jag tittar så mycket på dig, att lyfta dig. Och att man förstår vem du är och hur du tänker. För jag ser ju vem du är. Och jag förstår ju att du kommer från rätt plats. För när man är intuitiv så känner man ju det. Och det är det här som är så häftigt. Absolut. Man märker att man träffar ju personer idag. Och det är så här, oj, och så har man massa gemensamma nämnare. Och jag umgås inte så många, för jag jobbar bara. Jag jobbar och redigerar och alltså jag jobbar bara. Så jag träffar inte så mycket människor, och dels av den anledningen att det är inte så många som jag resonerar med. Jag får inte ut någonting av samtalet, så att då är jag hellre själv, och det är helt okej. Men det är så härligt när man känner, oj, det finns fler som jag, och då är det ju så härligt med YouTube. Om man nu får säga allting, men det får man ju inte. Jag tror att både du och jag skulle kunna göra x antal program om saker som vi inte får prata om. Ja, absolut. Ja. Och just det där också, kunna se det där positiva som har hänt nu av den här tvååriga förkylningen som har varit. Det har sammanfört oss. Ja. Vi kanske aldrig hade träffats om det inte var för de här grejerna. För många är ju bara så negativa och vill sätta fingret på problemet, men hittar aldrig några lösningar på problem och är inga lösningsorienterade personer så sett. Men jag försöker ju hamna där i alla fall, även om det är lätt att grotta ner sig ur ondsint och uträknat, där globalismen är och alla dolda agendor och gräva i allting. Man kan bli lite koko av det, men och Ja. försöka och se lösningarna samtidigt också. Det är viktigt att se de här positiva sakerna med det negativa. Bara det som du säger, att du känner att man håller på att bli koko när det blir så mycket. Och så, jag känner igen mig jättemycket där. Att jag får inte fastna i det här. Och bara att man kan ens känna igen att det här känns inte bra. Bara det är ju en jättestor vinst. Det gjorde man inte ens förut. Utan man tog ju bara in det och oj, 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 liksom, och nu ska jag vara rädd och allt det här. Och samtidigt så tänker jag så här att vad tänkte jag på, nu tappade jag tråden. Nej, och det är ju jätteviktigt att vi pratar om de här sakerna och att folk får höra att det finns ett hopp. Och precis som du säger, att jag är så otroligt tacksam till den här långa förkylningen och influensan på riktigt. För att jag vet inte om, precis som du säger, vi hade inte träffat människorna, om vi inte hade gjort det, det vet vi ju inte. Men jag kan ju se att det har ju verkligen gjort att många har kommit fram, och det startas massa undergrupper, och det är på ett helt annat sätt. Så att jag är extremt tacksam. Så jag kände att det var nödvändigt att jag skulle komma, även om det var smärtsamt och jobbigt. Så var det som skulle till. Och det är därför jag tänker att det här tar den tiden som det tar. För att det behövs, för att vissa saker, det ska komma upp till ytan så vi kan få bort det. Så att jag ser inte, precis som du säger, jag ser ingenting negativt i det heller. Jag gör inte det, utan jag väljer att se det positiva. Och därför vill inte jag se nyheter, för jag känner att jag kan lätt fastna i det där, och jag har inget behov av, för jag vet att det är bara lögner. Och det är bara ett sätt att kontrollera oss, att kapa vår hjärna. Och jag vill ha min hjärna i fred. Ja, eller helt meningslösa saker som att en orm har rymt, liksom. Men Är det viktigaste för oss att veta, liksom? kan inte det vara jättebra att veta det? Kan det vara för att man ska bli rädd då kanske? Ja, Jag kanske det. vet inte. Ja, jag vet inte. Linus, vad händer med rädda människor då? Ja, de är ganska lätta att styra. Nu har min hund mardrömmar här. Kanske jag Men ska väcka gud. Oj, oj, oj. Ilja. Okej.
Nu får du vakna. Ja, men Oj, oj, det är för att du pratar om nyheterna. Det är därför. Det är lugnt. Ja, Billy behöver inte titta på nyheterna. Allt är bra. Ja. Nej, så, och det är så viktigt det här att folk förstår. Jag menar, i många program så lyfter man upp att hur mörkt det är även på YouTube. Och då kan jag också få en, som en klump i hjärtat. För att jag är ju precis som jag ser att du är. Jag är ju så otroligt positiv. Och jag känner liksom, jag känner sånt hopp inför det här. Och bara att jag får prata med dig. Jag menar, jag har tittat så mycket på dig. Och jag känner att du sitter inne med så mycket kunskap. Och framförallt så beundrar jag dig för ditt mod. Du är ju väldigt orädd. Och jag känner att du kan ju göra och säga saker och du kommer ju undan med det. Och jag har ju inte samma tur om vi säger så. Jag Nej. känner mig ganska sedd om vi säger så. Då. Så att jag kan Men inte. det finns ingen logik i det där heller. Jag har blivit nedstängd för grejer som jag absolut aldrig trodde att jag skulle bli nedstängd för, när jag har grejer som jag tänker, det här är 10 gånger värre än det jag blir nedstängd för. Så att hur de håller på och trollar med oss, det finns ingen logik i överhuvudtaget, känns det som. Det Men det gör är det. ju klart att i deras ögon är vi ju oliktänkarna, och vi ska ju hålla oss på mattan helt enkelt. Sen vet jag inte om det kommer kanske komma bättre plattformar som öppnas upp, och ja, det viskas ju lite om olika. Jag hörde också någonting. Man vet ju inte riktigt hur det kommer se ut heller. Det kanske öppnar sig och faktiskt blir ren yttrandefrihet snart också, för det känns som att allt är på väg åt det hållet. Och vi vet, efter regn kommer solsken, så har det alltid varit och Absolut. kommer Ja, alltid att vara. ja. Nej, men precis är det så. Och som jag vet inte om jag har pratat om det här på YouTube, men det är så att om du har ett mörkt rum och du tänder lampan, då är det ljust. Så ser jag det. För mig är det logiskt. Det är inte bara att vi behöver vara många ljus, för det är ett stort mörkt rum. Och tända då. Och det blir ju fler och fler. Och det är ju tack vare det här. Och jag menar, i och med den här då förkylningen, tvååriga förkylningen, så har man ju då uppmärksammat saker som man har trott varit fine. Det är det här som är så intressant. Och då ser man att det är ju inte bara de här 2 åren, utan det är liksom way, way, way back. Och hela agendan kommer ju avslöja sig själv till slut, när folk vaknar upp och ser, de har ju faktiskt ljugit om sig. Lotta och Linus, de hade ju rätt faktiskt, fast vi kallar dem foliehattar. Och Eller, alltså, sanningen kommer alltid ikapp ja, liksom, i och det vet slutändan. ju Så du och jag. det, Vi vet det. ja, Jag det försöker är inte. därför vi kanske är modigare än andra med, för att vi vet det och vi har det liksom inpräntat i oss att så har det alltid varit. Det är karvat i sten i naturlagarna liksom, att så är det. Och det är så att man ser så tydligt det här mönstret och kopplingarna. Det är glasklart. Och sen om man försöker förklara det för någon så ser man att det är liksom, det händer ingenting. De förstår verkligen inte. Och då känner man, okej, den här människan hör inte mig. Och då får jag släppa det. För att jag känner att i början var jag så här att du måste förstå, du måste lära dig det här, du måste lyssna. Och jag känner att det händer ingenting. Och jag slösar med min energi. Utan jag får fokusera på att de som vill lyssna på mig, där kan jag prata hur länge som helst. Och mitt mission är ju precis som jag förstår, och att du startar din kanal för att du vill nå ut och berätta de här sakerna och väcka folk. Och det är samma sak här. Och det är alla vi gör i det här. Och någonting jag inte visste innan jag startade YouTube-kanalen, hur otroligt viktigt det är att folk gillar och delar alla avsnitt. Och det kan kännas jättemärkligt, för man förstår, men vad spelar det för roll? Det spelar enorm roll om man tittar på statistiken. Det räcker med att en gör det, så kan det göra enorm skillnad. Så jag skulle vilja uppmana då verkligen alla då som delar det som vi säger, att när ni ser ett sånt här program och ni gillar det, om ni naturligtvis vill, delar det där ni kan. Sen är det många som kanske inte vågar, för då måste de ju outa vad de känner, men då är de inte på rätt ställe, naturligtvis om man vill. Men det betyder otroligt mycket, för desto fortare går det här över, för faktum är ju att det som händer nu, det drabbar ju alla. Det är ju inte bara dig och mig, utan det är alla som blir drabbade av det här.
Alla kommer ju få nytta av Absolut. det. Och det är det de börjar förstå. Det är inte så att det är vi och dem. Utan det är alla. Så det skulle jag vilja säga, för jag förstod inte heller hur viktigt det var. Att bara, du kan bara trycka dela. Jag promotar mina avsnitt på Facebook och det är bara att trycka dela. Du behöver inte skriva någonting. Och så gör nästa det. Och även de som gör det, de får ett hjärta av mig. Och jag hittar ju på nya saker hela tiden. Men jag vill ju vara kvar på kanalen för att jag har ju ett mission. Och jag är så glad för i min värld så har du har ju fler prenumeranter än jag. Hur länge har du funnits? Är det 2 år? Jag har ju haft min kanal, men jag hade ju bara musik från början. Ja. Men säg panelerna kanske jag börjar med. Jag började först på Hedda Henriks kanal ett par månader innan jag skapade min egna. Eller kanalen har jag haft, men när jag började göra paneler på egen hand och skaffa liksom StreamYard-konto. Säg att det var 8 månader kanske in i förkylningen liksom. Den är tvååriga. Ja. Och så har jag påfajtat sen dess liksom. Så är det ju. Det är ju som Ja. en labyrint man får snirkla sig igenom. Men det är ju ändå så, när vi någonstans håller oss där vi behöver vara, eller ska vara enligt vissa då, så får vi finnas kvar. Och det är ju det som är det viktigaste. Så får man ju vara lite underfundig. Men fortfarande är det, om jag talar för mig själv, så kommer ju det från kärlek till människorna. Att jag vill ju hjälpa dem. För att jag, precis som du sa, vi vet ju. Vi har ju vårat perspektiv på sanningen. Och jag menar, när någonting kommer från hjärtat, när det kommer från rätt plats, då känner vem som helst det. Man känner, det är någonting som händer. Det spelar ingen roll hur många sådana där man har tagit. Det finns någonting som börjar gro. Och därför är det så viktigt att vi blir fler och fler som gör det här, det vi tror på. För det landar till slut och det är det jag hoppas på. Ja. Och därför Och det. jag och Ingmar brukar ju prata om det här med de här 95%, där vi faktiskt håller med varandra och sedan skiljer sig kanske 5-10% där vi inte håller med varandra. Och ska olikheterna splittra oss eller ska vi egentligen omfamna varandra för de här 95% då? För jag har ju tagit upp saker som rymdöglor och att jorden är en pannkaka, fast jag inte tror på det. Men jag vill att alla kommer till tals. Jag vill höra, för att jag tycker det är intressant hur andra ser, andras perspektiv på saker och ting. Är det en gubbe med skägg uppe i himlen eller är det en andevarelse? Det är intressant att höra folks perspektiv. Men då får jag ofta kritik och säger nej, men så vi kan ju inte kolla på din kanal, ni pratar ju om rymdöden liksom. Men Ja, men alltså. vad är det som säger att det inte är? Vi säger så här, fanns det saker som vi har lärt oss, tänker jag, som vi inte haft en aning om förut? Då är det viktigt Ja. att inte vi då blockerar sån information. För det kan ju vara att de sitter, att de faktiskt, de vet. Då behöver vi lyssna på det. Vi kanske bara inte är på rätt radiostation där. Nej. Och Nej. tänk dig in då att du kommer från en annan planet. Så åker du hit på jorden och så åker du ner här och så du kanske har uppdrag att du ska förinta jorden. Och så åker du ner här i din rymdraket liksom, och så tittar du hur människorna beter sig. Och så säger han bara till sin chef, liksom, nej, vi kan åka härifrån, de tar ihjäl varandra här nere, så här, vi åker hem nu. Vi vill inte vara här. Vi vill inte ta oss härifrån, snälla. Ja. Det finns ingen kärlek där nere, de är galna. Ja. Och det är därför det är som att det är kärleken som är grunden till det här. För att, men om du har kärlek till dig själv, då är du uppkopplad och då ser du de här sakerna. Du tillåter inte de här sakerna. Och det blir så otroligt glasklart. Och det är genom kärlek så når vi människor, inte genom att hata eller vara arga på varandra eller någonting, utan om någon är arg eller sådär, eller säger någonting dumt, då utgår jag från att de inte kan bättre eller att de inte vet bättre. Jag förstår, för jag har ju själv varit en väldigt arg person en gång i tiden. Så jag vet hur jag har varit. Och då kan jag känna så här, oj, den här personen, jag förstår ju att den inte mår bra.
Då kan jag känna liksom, kom liksom. Och så här, och känna så att om jag håller den i min famn så kommer den brisera. Den kommer bli, det aldrig kommer brista. Då kommer allting upp. För det är ju så, med kärlek så når vi verkligen människor. Jag är 100 på det. Och därför är det så att ha ett kärleksfullt budskap. Och därför så känner jag att jag är precis som du säger. Jag är ju väldigt lösningsfokuserad. Jag vill göra någonting. Om vi säger att någon ringer till mig och har problem och pratar om samma problem i 3 till 6 månader, alltså inte har en vilja att vilja lösa det. För jag är så här, okej, då gör du så här och så här och så här. Men om den inte vill göra det, så här, vet du vad, nu vill inte jag höra. Vi kan prata ändå, men jag vill inte höra mer om dina problem. För det låter som att du vill vara i dina problem. Du vill identifiera dig med dem. Det är du. Och jag vill inte lyssna på det. Utan vi kan prata om någonting annat. För jag vill lösa saker. Och jag tänker så här, det är också så här viktigt att tala om, men hur gör vi då? Ja, men det är på det här sättet då. Hur kommer vi förbi det här? Och då tänker jag så här, dela med avsnitten ni känner att åh vad bra det är. Stå för dem, det ni tycker om. För då är man ju sin sanna rätta energi. Istället för att undanhålla den. Att smyggilla då eller något sånt där. Och det är jag jättetacksam att man gillar. Och jag får ju så otroligt mycket kärlek. Extremt mycket kärlek. Jag är så glad för det. Men, och det är ju lika viktigt för dem att outa att det här är sant. För det kommer nå fram. Då kommer det gå rasande fort alltihopa. Det är det som krävs. Att vi syns och hörs. Så vi är ju jätteviktiga. Och man får inte tycka att man är viktig. Men det blir inte jag med om. För att jag vet att jag ja, men jag är ju jag. Och det är ju du också. Så att veta att vi är bra. Man tänker så. Det är lite så här. Det är inte så ödmjukt. Men jag vet ju varför jag gör det här. Och du vet ju också varför du gör det du gör. Och jag menar, det är ju inte främst för våra egna skull, för att folk ska berätta hur duktiga vi är. Alltså, jag hade sån ångest första panelerna jag gjorde. Jag kände bara att jag är tvungen att göra det här. För att ingen annan tar tag i det som händer nu. Och jag tyckte det var jättejobbigt att sitta och vara någon programledare som jag inte känner att jag är menad för. Men man lär sig fort. Och man blir trygg i de andra som är med och såna här grejer. Så att därför fattar jag också att det, i och med att det nästan aldrig var någon som tackar nej till de här grejerna här, så fattar man att det är rätt viktigt att folk ser att det är lika viktigt som jag ser det. Precis. Och då vet ju du att du är bra, att du gör en bra sak, att du är viktig. Det är det jag menar. Ja, exakt. Så vi behöver varandra helt enkelt. Det är kontentan. Så är det ju så. Vi behöver verkligen varandra. Verkligen. Det är jätteviktigt. Inte tro att man ska klara det här själv. Utan vi behöver sträcka ut händerna. För vi alla människor, oavsett om vi har gjort det där eller vad det är för någonting, så vill vi må bra och vara lyckliga. Och sen så kanske inte alla då riktigt vet hur de når dit. Och vi kanske inte har, kanske förstår heller vad lycka är. Jag kan ju fråga många människor, men är du lycklig? Och de bara, va? Men är du på riktigt lycklig? De förstår inte ens frågan. Och då förstår vi det här. Att du behöver verkligen känna att jag, oavsett var jag är någonstans, med vem jag än är, så är jag lycklig. Jag är inte beroende av någon annan input eller någon annan bekräftelse. Utan jag vet vem jag är och jag vet vad jag gör och jag vet vad jag ska göra. Och det är som intuition. Jag har ju en klar plan. Inte så att jag vet vad jag ska göra 6 månader, för det är helt, det kan inte ens fundera. Det är helt ointressant. Utan det är som ett pussel. Jag fokuserar mig på det jag gör just nu. Jag känner, känns det här bra? Ja, det här vill jag göra. Då gör jag det. Och det är det här vi behöver lära oss, att känna in. Det här känns bra. Då gör vi det. Och om vi inte känner det, då kanske det bara inte är dags ännu. Det kanske kommer om några månader. Och jag tänker så här, jag vet ju att du har berättat om det på din kanal också. Och den tycker jag är viktig att lyfta nu. Du har ju berättat att du använder litium. Och, det, där finns, och då går vi lite tillbaka det här med medicinen. Så jag känner att jag vill inte glömma det. För jag tror att just det här med att ge hopp till människor. För det är ju så många som mår dåligt idag. Skulle du vilja berätta lite om det? Ja, visst. Jag fattar ju inte egentligen... Jag började gå hos en psykolog efter en skilsmässa.
Och jag fick så här svar till mig hela tiden att det finns någonting jag behöver, och jag fastnar hela tiden vid det här med litium. Och så började jag läsa på om litium. För jag tänkte, varför skulle jag behöva ett läkemedel liksom? Men så kände jag bara någonstans att jag behöver läsa på ordentligt. Så jag typ läste på, ja. Och så kom det till mig sådana här grejer, till exempel då att litium, det är inget läkemedel, det är ett grundämne. Det är en mineral som finns i jordskorpan liksom. Det var ju första bara, aha. Och sedan andra grejen som kom till mig, liksom, hur kan man läkemedelsklassa en mineral, ett grundämne? Det är ju som att läkemedelsklassa en D-vitamin eller C-vitamin eller vad som helst. Och det här gjorde de ju redan på 50-talet. Och mitt enda svar när jag läste, liksom, det är så viktigt. Det här har de vetat alltså sedan 50-talet, att det här mineralet är så viktigt för oss, för en psykisk hälsa. Så att de beslagtog det. Och för att kunna läkemedelsklassa en mineral får man blanda i lite andra substanser och sånt där för att kunna patentera. Och då har vi en mineral med kuckelimuckblandning av alla dess gifter som de alltid använder. Och då tittar jag, finns det någon renare form av litium? För det är så att jag försökte gå den långa vägen först då och få en sån här psykiatrisk utredning då. För att kunna få litium så måste man genomgå en sån här psykiatrisk, så får man ha någon form av diagnos. Och jag kände bara att ju mer jag läste om läkemedlet litium, det de kallar litium då, det borde heta litium med annan skit i. Det borde själva det som de kallar läkemedel då, heta egentligen. Och då är det så att du får så mycket litium i dig av läkemedlet så att du måste gå på kontroller så här hela tiden och titta dina värden, för att det gör sönder sköldkörtel och njurar då. Och för att du inte ska få sköldkörtelproblem och njurproblem så måste du, annars får du inte fortsatt utskrivet det här, utan du får hela tiden gå och kontrollera dig med blodtester för att veta att det inte sabbar organen i kroppen. Och jag känner bara, aldrig i livet jag skulle ge mig på något sånt. Liksom. Tänk att sabba sköldkörteln eller någonting. Man ser ju vad det skapar för oreda hos många kvinnor idag. Liksom. Det har blivit ett jätteproblem verkligen. Och då hittar jag en forskare. Vad heter han nu då? Per-Johan Fager. Han snöt in på det här i 7 år och skrivit en bok om det här. Så jag ringde han och jag vet inte hur länge vi satt och pratade, men han berättade om de här studierna som jag själv hade läst om då. De gjorde ju studier först i Japan, tror jag det var först. Och så såg de att de som hade högst litiumnivåer i dricksvattnet, de hade lägst våldtäktsstatistik, självmord och depressioner överlag liksom. Och då tänker man Japan, och det är ju ett av världens mest hälsosamma. Finns det någonting, kan de göra den här studien någon annanstans? Och då berättar han om en studie som man har gjort i Texas, en liknande studie. Och de kom fram till exakt samma resultat, att de vattendragen liksom med högst litiumnivåer, de hade lägst självmord, lägst våldtäkter och lägst kriminalitet. Och då blir man så här, det är inte konstigt att de har i så fall hijackat den här mineralen på 50-talet. För då förstår man ju vilken business man kan göra i det här. Men i alla fall så hittar jag ju äkta litium då. Det finns en hemsida som heter Swanson Europe. SWA. Kan vi länka den nedanför sen i beskrivningen då, de som vill komma, som vill gå till den? Absolut. Så att då beställer man litium orotat, heter det.
Det som man får av läkaren heter litiumkarbonat. Och det enda som de har tillsatt i det är ju något magnesiumutfyllnadsmedel då. Så att det är ju litium och magnesium kan man säga då. Och det är ju helt oskadligt för kroppen. Och det är bara att gå in och googla på vilken naturläkare som helst som använder de här grejerna så får man den dosen som man ska ha. Och bara veta det att det här är helt oskadligt för kroppen i rätt mängder. Än att veta att man går till läkaren och känna att nu är jag tvungen att gå här och göra blodanalyser för att se att inte kroppen går sönder. Vad gör inte det om man redan mår dåligt liksom? Så att, ja, det var en befrielse faktiskt. Du sa att det ska vara tydligt med också att anledningen att de tillsätter de här sakerna är för att de ska ha en patent på någonting som är ett grundämne Ja. för att de ska kunna tjäna pengar. Och just att de läkemedelsklassar en mineral gör ju att det blir svårare att hantera. Det är ju bara en läkare som får skriva ut de här grejerna. Så då får man beställa, och när man beställer från den här hemsidan och Swanson Europe, då kommer det från Bulgarien. Så att det är inte bara, men man betalar inte mer än, jag tror, runt 100 spänn för en burk med riktigt litium. Så att ja, det skulle kunna hjälpa många tror jag. Ja, det är Och fantastiskt. jag tycker folk som är intresserade av det här, gå in och lyssna på Per-Johan Fager. Han är med i en del poddar. Var ju mycket intressant och jag förstår verkligen att han har snöat in på det här. För det är litium är verkligen intressant grundämne. Så ditt liv blev som natt och dag efter du började med litium då? Ja, det kan man säga. Men sedan går ju allt lite så här upp och ner. Och idag käkar jag ingen litium för jag känner att jag mår så pass bra. Men jag skulle rekommendera dem som ändå har gått in i den här psykisk ohälsa-bubblan att testa i alla fall. Oavsett vad de nu har fått för diagnoser eller vad det är. Jag tror det kan hjälpa jättemånga till ett drägligare liv och må lite bättre. Jag tror ju som du där när vi snackar om diagnoser. Alltså, alla sjukdomar och särskilt psykiska obalanser, det är ju egentligen att vi inte får tillräckligt med byggstenar, alltså mineraler, aminosyror, vitaminer. Det är rubbningar i systemet, att vi har näringsbrister på något sätt och sådana här saker. Så att får vi rätt byggstenar så fungerar vi optimalt. Nej, men precis. Får kroppen rätt förutsättningar så är den ju superintelligent brukar jag säga. Då kan den ju Ja. reparera och lösa allting. Vi anar ju inte ens vilken kraft vi har. Eller jag gör ju det, Nej. men jag vet inte om alla andra gör det. Och det är det som är så himla häftigt. Och då behöver vi också veta, men vad ska jag göra? Och då är det ju så otroligt att du delar det du berättar om och gör det du gör. För det ger ju Nej. en ledtråd till alltihop och alla vi lägger ju det här pusslet tillsammans. Så att det är fantastiskt, för det här med litium hade jag absolut ingen aning om innan du pratade om det. Och som du säger att de som mår dåligt, psykisk ohälsa är ju fruktansvärt. Och det behöver man ju verkligen få hjälp med. Och sen så får Och jag man veta menar, varför mitt det. första hälsotips det är egentligen stäng av tvn, håll dig borta från media. Mitt med. Och det finns forskning på att det kan faktiskt vara största anledning till ohälsa idag också. Att man hela tiden matar sig med negativ energi liksom. Ja. Nej, men det köper jag helt och hållet. Jag kan inte ens vara runt negativa personer. Jag kan vara en liten stund. Då får jag använda så otroligt mycket av mina redskap så att jag är ju nästan helt slut. Men när jag får välja själv, då absolut, det går inte. Det är som att hela jag skaver.
Och det talar ju om då att där ska du inte vara. Det ska kännas enkelt, det ska kännas lätt att göra saker. Om det är så att umgås med någon eller äta någonting. Och i takt med att kommer på en högre frekvens, som jag tänker, så förstår du också vad du ska nästa steg. Det är ungefär som att du tänker att du är som en radiostation, tycker jag också är en bra beskrivning. När jag är på P1 så hör jag ju inte vad som är på P4, utan jag måste ju ta mig dit. Och hur gör jag då? Ja, stänga av nyheterna. Och då börjar det hända någonting, för du får inte den här programmeringen. Och sen då de andra stegen som du känner att du resonerar med. Jag säger inte att det finns att man ska göra exakt så som jag, för jag talar ju inte om vad man ska göra. Men jag talar om vad jag har gjort. Och sen får man känna att ah, men det här känns bra. Och så gör man det. Och till slut kommer man fram till det, då tar man det i sin ordning. Och sen är man uppe på P4 eller vad det nu är för någonting. Och då hör du den informationen som finns där, som du inte var inte tillgänglig för dig när du var på P1. Nej. Ah, det är det här jag ska göra nu också. Och det är det här att det kommer ännu mer information då. Det är det som är så häftigt. Jag har varit med om så mycket att jag vet att jag inte vet någonting. Och sedan gäller det att ta till sig viktiga saker. Istället för att titta på hur världen är i en TV-ruta, så vi disconnectade från naturen, många av oss. Och gå ut och titta på de här vackra platserna, hur världen verkligen ser ut. Är det så illa som det ser ut i den här TV-rutan? Nej, det är det ju inte. Utan titta på hur världen verkligen ser ut. Gå ut i skogen, gå till en vacker strand. Alltså mata dig med rätt information. Och njut av livet, liksom, hur det verkligen är. För många har ju slutat med det. Don't worry, be happy. Ja. Ja, men verkligen, så är det ju. Utan det är också vad vi känner inom oss, och det är också så vår värld blir. Så att vi behöver, som jag ser det, förändra oss inifrån. När man sår det här frö så börjar det ju hända någonting. Och till slut så här, när en person då helt plötsligt ser saker, det är ju när flera personer säger samma sak. Då blir det ju deras, jag ska inte säga sanning, men det blir så att när en människa får höra så flera saker, då känner man att ah, vänta, det här kan ju vara det. Då når man fram. Och det är därför det är så viktigt att vi får finnas, alla vi som gör det här fantastiska arbetet. Och att vi gör det på vårt sätt, så som vi vill göra med vissa modifikationer. Och att vi stöttar varandra. Det är jätteviktigt, för vi vill ju alla samma sak och vi vill det för allas skull. Det är ju vi. Vi alla är ju samma. Och jag vet att vi kommer att komma dit. Och det är ju framförallt tack vare dig, för jag har ju lärt mig jättemycket genom att titta på dina program. Jag tycker att du är fantastisk och jag vill att du fortsätter att göra det du gör. Och fortsätter att vara så orädd som du är. Ja, så att det ska bli ett nöje att få fortsätta följa dig. Känner du att det är någonting mer? Tack för att jag fick vara med. Jag är så tacksam att jag fick prata med dig. Fantastiskt samtal. Jag är så glad. Och jag hoppas att i framtiden att vi kan prata mer med varandra om vi känner att det är något mer som vi vill lyfta. Men jag säger så här, in och prenumerera på Linus kanal. Och gilla honom och dela hans avsnitt. För nu kör vi. Bra, tack. Tack. Hej.